Mina damer och herrar, vi ska avsluta med julstämningen på topp. Det har blivit dags att sjunga en liten jullåt. Så välkommen upp, Shirley Clamp och Robert Gustafsson på golvet, mina damer och herrar. Kom framman. Shirley, jag vill att du gör det du är bäst på. Du körar bakom mig. Vi kör igång! Okej. Okay. Jul, jul, strålande jul, glans över vita skogar, himlens kronor med gnistrande ljus, glimmade bågar i alla Guds hus. Salven som är kungen från tiden. Tack så mycket. Jag skulle vilja tacka för den här säsongen. Allting har gått helt utan missöden. Alla har varit underbara. Allt har funkat jättebra. God jul, så gott. Hej!